till ny video. Idag har vi här en massa, vad är det alla? Massa strumpor. Massa strumpor. Som vi inte behöver längre, som det har gått hål och sånt i dem. Mm. Vad ska vi göra av dem istället? Så här. Så här. Nu sitter jag inte så. Vi ska göra lite dockkläder av strumporna så man inte behöver slänga dem, så kan man återvinna dem. Så vi tar av dock de här vi redan gjort. Så börjar vi från början. Ser du? När man ska göra dockkläder så man ha sats strumpa. En sats och strumpa. Så vi börjar med att göra... Ta den här strumpan eller? Mm. Så börjar vi att göra... Kalsonger. Kalsonger. Du gör så här, Kalla. Så. Hej, ho. Det kan vara lite svårt. Ska mamma hjälpa dig att klippa? Så kan du sätta på dockan sen när vi har gjort kalsongerna. Har ni sett kalsonger igen? Utan. Så. Och så gör vi hål här. Så ska jag gå bort. Har gjort 2 hål. Okay. Där nere. Ska du ta på kalsongerna eller? Oj, nu tappar vi dem. Ska du ta på kalsongerna? Nej, det är trosor. Ja, trosor eller kalsonger. Man kan välja vilket man vill ha. Det beror på om det är tjej eller killdocka. Eller hur? Ja. Så, blev kalsongerna eller trosorna? Och nu tänkte jag att vi ska göra en klänning. Så då använder vi den första delen. Är det stormstor? Och så klipper vi av den där. Och sen får vi klippa till armarna där. Och där. Mimme katt, mimme söta katta. Jag ska söka och söka. Då har vi klippt hål här i. Ska du eller jag sätta på tröjan? Ja. Vilken? Titta. Sätter på den över huvudet. Och in i hålet. Vad ska ni göra? Ja, hittar du det andra hålet då så kan du sätta på andra. Sätter dockan också. Så då tar vi den här änden och så klipper vi ungefär där borta. Klippt av den delen där, så klipper vi av en liten bit här. Så det ska bli som en liten tråd så vi kan... Här är min och kan få... Kan du ta på i mitt kärlek? Så. Och så klipper vi av där. Så tar vi den här delen. Knyter ihop den. Och gör en knut med tråden. Där var mussan klar. Ska du sätta på mussan nu eller? Ja. Visst är det roligt med nya kläder till dockorna? Ja. Kan man ni